precis kommit fram till Västanvik, en bit från Leksand vid Siljan. Jag sitter även i stuga, har fått och tankar in bilder och material från de 9-10 platserna jag har filmat idag. Det har varit extremt het på vägen från Åre och hit, men snart blir mat sedan sängen. Ja, Siljan ligger i princip spegelblankt bakom mig. Det blev ett tidigt morgonlopp. Helt underbart skönt. Nu blir det packning, frukost och sedan iväg söderut.